Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. Nu börjar vi närma oss skolstart, alltså ny termin. Och jag tänkte att vi skulle starta en serie med skolstart-tema. Så i dagens video så har jag två stycken Gör dig själv-projekt som ni enkelt kan göra hemma för att förbereda er inför skolstarten. Det första ska bli en anteckningsbok och det andra ska bli en mapp. Så här har vi det vi behöver till anteckningsboken. Jag har här ett A4-papper och jag kommer att vika det så att det kommer räcka till 8 sidor. Och jag kommer att använda mig av 3 stycken. Sen har jag även ett lite tjockare finpapper som kommer att bli framsidan. Sen har jag en liten rosa bit här och också en tjockare papp. Och en dubbelhäftande tejp. Och sax givetvis. Vi sätter igång på en gång och ni ska bara vika här precis utefter som jag gör. Så vi börjar med en gång på längden, öppnar upp det och sen på mitten på tvären och sen viker vi in de två kanterna mot mitten. När vi har gjort det så viker vi den på mitten helt och hållet och nu ska vi klippa här. Men inte hela tvärsen, inte hela vägen tvärs över utan bara i mitten biten här. Så när vi öppnar upp pappret igen så ser det ut på det här viset. Nu viker vi det på längden. Och på tvären igen. Och jag vet inte om det syns så tydligt på kameran här, men nu kan vi alltså forma om det här så att det blir som en bok skulle man kunna säga. Ni kommer att förstå själva om ni gör det här samtidigt som jag visar här. Så poängen är alltså att vi ska använda de här vikta delarna till att utgöra sidor i ett block eller en bok helt enkelt. Och sen är det helt enkelt bara att klippa upp så att vi har sidor. Och som sagt, jag använder mig av 3 A4-papper och de andra 2 har jag redan förberett. Så nu har jag alltså 8, 16, 24 sidor. Så nu ska jag bara fästa dem här och göra som en perm här eller en bokrygg så att säga så att de håller ihop. Och det använder jag min tejp till. Och det är en dubbelhäftande tejp som jag sa. Så nu ser den alltså ut så här. Och ni kan givetvis göra så många sidor ni vill. Det är alltså bara att om ni använder A4-papper som jag gjorde så får ni alltså 8 sidor per ark. Så ni kan alltså göra så, i princip så tjock som ni vill. När ni har fått ihop själva boken här så att säga och klippt upp alla sidor så att de är som de ska så kan vi börja fokusera på omslaget. Som ni ser nu så är mitt finpapper som jag hade till det betydligt större. Och det går bra att använda ett limstift eller papperslim om ni har det. Men jag hade ändå dubbelhäftande tejp till hands här. Så jag tänkte att jag skulle passa på att använda den. Så jag klär in framsidan av min bok här i den. Runt om kanterna. Och sen ska vi givetvis ta bort den här skyddsfilmen. Oj, nu fastnade jag med fingret där. Och nu ska vi alltså sätta fast det här omslagspappret. Och jag lägger den kant i kant. Och när den ligger perfekt så är det alltså bara att vika runt. Och även fästa på den andra sidan av boken. Tänk på att göra det här när boken är stängd så att säga eftersom det kommer att bli för lite plats om ni gör det när boken är öppen. Och sen är det bara att klippa bort överflödet.
sådär. Väldigt enkelt, och bara för att piffa upp det lite ytterligare så hade jag ju ännu en bit här av ett lite tjockare papp. Rosa här, och den tänkte jag att jag skulle ha som etikett på framsidan av boken. Och även här fäste jag såklart med min dubbelhäftande tejp. Och jag hade en liten stickers här, så jag sätter fast den på den här rosa pappbiten. Och voilà, nu har vi våran anteckningsbok. Så det här är själva principen, och ni kan givetvis designa den precis som ni vill. Om ni har några speciella idéer på hur man skulle kunna förändra själva designen här, så får ni gärna skriva det i kommentarsfältet. Då kommer vi till projekt nummer 2, och som jag nämnde tidigare så är det en form av pappersmapp där man kan ha sina viktiga papper eller skolpapper, och den kommer att ha flera fack. Så vi behöver igen den dubbelhäftande tejpen, penna, linjal, sax, och sen har jag ett lite tjockare igen sånt här finpapper, alltså ett mönstrat papper. Sen har jag även de här ganska stora pappersklämmorna, och de kan komma in till användning lite senare här. Kommer ni att se vad jag ska göra med dem. Då ska vi se, det jag har här är alltså som en bok med olika mönstrade finpapper, som jag kallar dem. Så jag väljer ett som jag tycker passar bra till det här projektet. Den här har jag för övrigt köpt på Amazon, kan varmt rekommendera. Som ni ser här så är baksidan vit. Jag börjar med att märka ut 12 cm. Sen ska jag ha 2 cm gånger 2. Och sen har vi 12 igen, så det blir en liten bit över där som jag kommer att klippa bort. Och sen så gör jag samma mått här på motsatta sidan så att säga. Och sen kan jag alltså dra streck med pennan rakt över här för att connecta de här punkterna som jag har gjort, så att jag får raka linjer. Nu ska jag mäta 5 cm från kanten, och 3 cm, och 1 cm. Och jag gör samma sak på andra sidan. Så 1, 3 och 5 cm från kanten. Mäter ut samma mått på sidorna, och det är ju såklart för att jag ska kunna dra räta linjer här tvärs över. Okej, nu ser det alltså ut så här. Och det var ju tur att det här pappret hade en vit baksida, annars hade det blivit svårt att se det här om det hade varit mönstrat på båda sidorna. Nu ska jag skugga här det som vi ska klippa bort. Så häng med här så att ni kan göra likadant på erat. Min mapp här kommer att bli lite mindre, och det var ju såklart för att jag hade speciella mått på de här papprena som liksom är
färdigklippta så att säga. Men om ni vill göra en större mapp så gäller det alltså att ni får tag på större papper helt enkelt. Inte svårare än så. Nu klipper vi bort där jag hade skuggat. Och nu ska vi vika längs med de här ritade linjerna. Och nu ska det börja ta form här. Och nu gäller det alltså att försöka få ihop den här och då gäller det att vi har vikt åt rätt håll. Det spelar förstås ingen roll när vi först viker, men nu måste vi klura ut här så att det blir som ett zigzagmönster så att säga. Nu mäter den här 12 cm gånger, låt mig mäta och kolla, 20,7. Okej, jag har nu klippt ut ett nytt papper av samma storlek här och det här ska bli väggen så att säga eftersom vi ska ha flera fack. Och nu är inte det här i samma papper, men det spelar inte så stor roll. Här fäster vi nu en remsa av den dubbelhäftande tejpen. Så vi viker fram och tillbaka så att det blir som en zigzag och sen har vi en liten stump som blir över här och där ska vi fästa den här tejpen. Vi tar bort den här skyddsfilmen och här fäster vi det nya arket som vi har klippt ut. Det här motsvarar ju i storleken på mappen efter att jag har vikt alla de här kanterna. Den här var lite för lång så jag klipper bort överflödet här. Och nu kan jag vika ihop resten av mappen här så ska ni få se att det här andra arket nu kommer att utgöra en vägg här inne som gör att det blir flera fack. Så där, nu är vi i princip klara här. Som ni ser så blir det ju lite hål här i botten så man får ju se till att inte ha mindre saker som till exempel gem och sånt här. Men den här passar alltså bra för papper och sånt och den blir också ganska vid så att man får plats med en hel del saker här, till exempel anteckningsböcker och så vidare. Så det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade och vi ses nästa gång.